Så jag har lite tentklabbar. Ah, titta vad fint. Kommer att ta sig fint ut. Jävlar. Ja, de där små vetklabbarna är... Bra de än där. Ja, de är 164 år gamla. Ett gammalt ryggen bort där. Ska jag få laga mat åt dig idag? Nej. Det ska du inte. Nej, det ska jag inte. Jag ska laga, och jag tänkte jag skulle laga harlår. Eller harstek heter det faktiskt. Mm. I tunna skivor. Jag kommer göra typ som en liten ragu med sotade grönsaker. Vi ska äta dem i ett salladsblad. Vad tror du? Ja, cirkeln är sluten. Jag tänker harar och kaniner äter liksom sallad. Ja. Och så äter vi en hare i salladsblad. Ja. Det låter ju jävligt gott. Allt det var precis min tanke. Olja. Jag ska inte olja. Och, har du pannan med det? Har jag en. Stekpannan. Stekpanna? Ja. Alltid. Alltså jag brukar alltid säga så här, färska råvaror är det bästa. Men just nu så använder vi till och med frysta grönsaker. Det är underbart. De har varit, de är färskfrysta i alla fall. Jag ställer den på va? Nej. Är det grön chili eller jalapeno eller? Nej, det är som paprika. Här är harlåren. Jag benar ur dem lite hastigt här. Ja. Det här ska liksom bli som en liten bok skulle man kunna säga. Ja. Så att, och så vill man ha lite sotade grönsaker. Så jag har inte i något fett här i. Nej, jag märkte det att det var väldigt torrt. För att jag vill ha den lite sotade effekten. Mm. Sen så kommer vi ha i fett när vi kör i köttet sen. Mm. Nu skär jag ganska tunna bitar. Mm. Som ett vildskav liksom. Ja, men lite grann. Så jag vill att det ska blandas härligt liksom med alla grönsakerna. Så det här ska ju egentligen liksom hålla ihop det, förstår du vad jag menar? Ja. För att rita en teckning eller? Nej. Nej, men jag fattar. Nej, men. Här har vi då steken som har den och hjärtat. Nu kommer oljan. Är det flambé? Nej, det är bara... Lök i slutet då. Ja. Bara för att få lite... Ja, men det här lite lökstinget liksom. Ja, men den ska vara lite semirå liksom, förstår du? Jag tycker charlottenlök är den godaste eftervitlök. Jag älskar sån här silverlök. Ja, det är sjukt gott. Jag hällde timjan i och nu kör jag i salvia. Ja. Rör om det lite grann. Okej, är du beredd? Jävligt beredd. Det är klart. Upp på den här. Jag tycker det är lite synd att det är färdigt här. Jag tyckte det var lite roligt då. Väldigt trevligt här. Lovely. Där va? Rubbe, jag har glömt en grej som är väldigt viktig i den här rätten. Salladsbladen? Nej. De har jag inte glömt. Jag har glömt min aubergine som jag faktiskt har citronpicklat. Jag har grillat den. Oh, picklat den i citronjuice. Ja. Ja, men det är väl inte för sent att slänga på den? Här, du måste smaka den. Åh, herregud!
Alltså det här, Oj jävlar. Förstår du att den här måste... Alltså det är som ett fikon. Ja. Ner med någonting. Så. Så. Ska jag rulla runt där lite grann. Daniel, ja. Kan du hämta salladsbladen? Jag har dem. Så. Citron. Blanda i den här citronen så man får liksom från skalet där lite. Så. Nu. Upp igen. Det är fantastiskt. Salladsbladen är helt röd rusna. Endiver, nej. Ja, det är som röd endiv. Endiv. Varför lägger du den där på? Den var ju frusen så här. Ja. Var inte den bra idé? Jo. Så. Så. Lägger du den där för? Du sa att den var frusen? Ja. Så. Så. Okej. Okay. Kan man ha någon majo på här eller? Jag jobbar inte med det. Nej. För det är inte så franskt. Nej, precis. Åh. Look at this. Ah, vad varmt det var. Nu är inte frusna längre kan jag säga. Jävlar i gatan. Skål. Fan vad gott livet. Gott du har livet för mig. Kolla, eller hur? Ja, det är fantastiskt. Det är som jag är nästan lite imponerad själv. Rulla någon joint här. God damn. Citronen. Mm. Men känner du inte den här rostningen på grönsakerna? Hur mycket det gör? Extremt. Mm. Och så den här bäskan från salladen. Det behöver inte vara så jävla svårt som du brukar säga. Eller är det jag? Nej. Jag vet inte vem det är. Någon säger det. Det är jävligt bra. Det behöver inte vara så jävla svårt. Det behöver inte vara så jävla svårt. En riktigt kall chablis där. Mm. Och det är precis på nollan här. Det är så att det blir lite iskristaller i den. Lite trögt lite av den. Skål, tack för idag. Tack för idag. Gud vad härligt. Och allt på mat serverades här från Mästerkock. Jaktlycka, matlycka. Ja, bara lycka då. Ja. Jag hoppas ni är lyckliga också som får ta del av alla de här härliga lycka. Recepten. Ja, delad lycka är ju allmän lycka. Eller dubbel lycka. Kan vara. Ni måste göra sin tjänst och det är att prenumerera på vår kanal. Gör det.